Hej och välkomna till den här vloggen. Nu var det ett tag sedan och vi är i Trollhättan. Men vi ska lämna Trollhättan och jag har på mig mina Kanye West-stövlar, men jag vill inte dra till mig för mycket attention, så jag gömmer dem bakom min väska. Men vart ska vi då? Jo, vi ska till Öresund. Eller jag menar Östersund såklart. Ja, och vi såg massa bilar med vita tak och vita motorhuvar, vilket var lite tokigt. Men när vi väl kom in i Stockholm så såg vi en väldigt fin solnedgång. Sen så kom vi till tåget som skulle ta oss till Östersund från Stockholm, vilket var nice att landa där och veta att nu är vi snart i Östersund. Vilket vi är också. En tepåse till frukost och sen så blir det kålbullar faktiskt. Och kålbullar, det är som pannkaksmet fast utan pannkakor och med fläsk. En jämtländsk tradition. Så man grillar pannkakorna här över öppen eld. Riktigt smarrigt var det. Och vi kikade lite på en isvak, men det blev inget dock. Vad är en resa till Östersund om man inte åker till IKEA i Sundsvall? Ja, inte vet jag, så därför drar vi dit. Ja, väl på IKEA så chillar vi. Vi var väldigt fräscha här, eller vad säger ni? I den här ja, det är svårt med språket här, va? Men tumme upp på det. Felicia hittat några stickor och tyckte att det var passande att sticka där på IKEA. Själv la jag mig och sov här i den här fina sängen. Tur att man får ta en paus här på IKEA, för ibland så blir det bara jobbigt. Men allting inte bara jobbigt, utan det blev en härlig IKEA-lurre. Hittade väldigt snyggt timmaglas dock. Det gick att vända på många gånger där inne på IKEA. Sen tittade vi in på Åhléns Outlet och de hade väldigt fina shimmingglasögon, men det blev inget inköp. Men nu är det en ny dag och vi är på väg till Vinterparken. Ja, Vinterparken i Östersund, ni hörde rätt. Och vi ska gå på Medvinden, alltså ut på Storsjön. Men väl på Medvinden var det motvind. Det blev man lite förvånad över, men det gav ju en rolig ordvits i alla fall. Vinden tog oss in på ett glasmästeri. Ja, ett glasmästeri trodde jag inte att jag skulle hamna på när jag åkte till Östersund. Men det gjorde vi och vi fick se väldigt häftiga vinglas gjorde de faktiskt. Det var väldigt häftigt och oerhört intressant. Vilken konst! Men vi var tvungna att köpa oss lite kolbulle för att orka vidare. Jag provar keps. Vad tycker ni? Berätta i kommentarerna. Kan jag ha en fempanelskeps? Let me know. Gabriella är tveksam, men jag är glad. Adjö. I södra Sverige är van med att vi saltar vägar, men i Östersund sockrar man vägar tydligen. Men jag och Felicia ska baka. Och det gör vi. Vi bakar dumlekakor. Eller jag, Felicia bakar dumlekakor och jag bakar pizza. Ja, ni vet hur det är på en vanlig dag, då behöver man lite pizza. Men dumlekakorna ser otroligt goda ut. Och jag kan berätta för er att det var de. Efter det var vi tvungna att göra oss en vacker solsoffa, snösoffa och sola lite. Sen på att igen med steka köttfärs, baka pizza och hålla igång. Ni vet hur det är. Innan vi tar solnedgång och smakprov av köttfärssåsen. Den var helt okej, måste jag ändå säga. Men vi var tvungna att avsluta med lite pizzabak, va? Här förberedde vi faktiskt för en senare vlogg, men vi var tvungna att provsmaka degen. Och den var ändå helt decent. Eller vad säger du, Challe? Men sen så blev det lördag. Ja, ni kunde gissa att det blev lördag, ja. Men det blev också Melodifestivalen. Valen. Och här ser ni våran. Den som vi trodde på i finalen. Och vem var det som vann? Jo, det var ju just Cornelia Jacobs.
Helt underbart, va? Det trodde man inte. Oj, nu spoilar jag lite här videon. Men med det vill jag tacka för att ni har kollat. Och hoppas att ni är redo för nya äventyr här på vloggkanalen. Ses och hörs. Lingon slörs.